Tja! Ja, då var det dags att plocka bort lite stygn. Här sitter de. Och jag har redan klippt upp dem lite. Då ska vi se här. Och den lilla pincetten. Då tar vi det här. Sådär ja. Och så drar vi ut dem. Oj. Hoppas att du fått upp alla stygn. Och 2. Sånt. Och så har vi det tredje stygnet. Lite envis. 3. Sådär. Ser ju trevligt ut. Så, det var söndagsshowen. De 3 stygnen. Nu bjuder jag på. Hej!